Hej, mitt namn är Lovisa och jag arbetar som barista på Africa Mercy. Jag vill gärna ut och volontärarbeta, tillsammans med Mercy Chips. Men jag trodde att man var tvungen att ha utbildning inom sjukvård. Men det visade sig att man absolut inte behöver. Jag sökte hit och fick den här platsen här i kaféet och trivs jättebra. Jag tycker det är väldigt roligt. Jag är en stor kaffedrickare själv. Det blir många espressos varje dag. Så det är ännu roligare att ge det vidare till alla gäster. I love it. Du får träffa så mycket människor runt om från hela världen. Vi har väldigt roligt ihop.